Idag befinner jag mig hos Vätte Småland som är plats mitt ute i ingenstans mellan Kalmar, Växjö och Vimmerby skulle man kunna säga. Och här säljs det korvetter och andra muskelbilar och ponybilar som bara den. Och vi ska träffa en av ägarna till företaget som kommer att guida oss runt. Det kommer handla mycket om Corvette idag, men det kommer att smyga sig in en och annan Camaro, Mustang och andra bilar. Så välkommen till dagens avsnitt. Och jag har med mig Conny Isaksson som är en av bröderna som har startat det här. Och verksamheten startade egentligen innan 2000 som är det officiella datumet. Men du kan väl berätta lite Conny om hur det kom till? Ja, vi har ju alltid haft ett brinnande bilintresse och gillat USA-bilar. Och skruvat mycket med dem på alla möjliga vis. Därav så har vi fått ett mycket tekniskt kunnande gällande den här biltypen. Och vi startade väl redan lite smått 1997. Då började vi köpa och sälja lite delar som vi hade haft till våra bilar här. Och på den tiden var det ju motortidningar som gällde Bilsport, Motorbörsen och alla de här tidningarna då. Och då fick man ju sätta in ett pappersfoto på den tiden. Och några veckor senare, man lade i ett litet kuvert och la i några 20-lappar och sen kom ju annonsen ut då några veckor senare. Och vi märkte ju att det där var ju väldigt stor åtgång på de här delarna vi annonserade. Så vi fortsatte att annonsera. Jag matade ut annonser som man var ju med i varenda tidning och varenda nummer i stort sett. Så då blev man lite känd på att man var med de här delarna så här. Och därav så började man bygga upp en kundkrets. Och sen började fler och fler kunder efterfråga saker och ting och man försökte lösa det då genom att få fram delar. Och vi handlade ju på den tiden mycket av Signalen i Mönsterås. Där fick de ju alla bilar från Bilsport, Vasa Bilsport på den tiden som det hette. Och där stod det ju långa rader med Camaro-bilar och Corvette och Trans Am. Så det var ju himmelriket när man fick komma dit och titta på alla bilarna där som stod. Och vi handlade ju mycket delar av dem. Och vi märkte ju att vi fick ju ganska bra priser på delarna. Så vi började ju köpa mer och mer grejer och vi annonserade ut då i de här motortidningarna. Och efter ett tag så hade vi tömt det här lagret de hade ungefär, så då fick vi börja leta egna bilar och skrota ner. Så det var ju så det började för oss så var det delar egentligen. Att vi köpte och sålde delar. Och efter ni hade sålt slut på delarna och så blev det mer fokus på bilar också, eller? Ja, till en början så började vi väl försöka leta upp lite krockskadade Corvetter och även de som var lite i sämre skick och slaktade ner och sålde delar ifrån dem. Det var ju väldigt populärt med axlar och motorer och växellådor från Corvetten till Cobra-byggen och gamla byggen, så här lite äldre amerikanare så här. Och sen var det en kund som ringde till oss och som hade handlat delar av oss. Han undrade om vi ville köpa hans bil. Ja, tänkte vi det. Vi fick ju lite hyfsat pris på den. Vi satte oss på tåget upp till Stockholm och vi var väl inte så världsvana på den tiden, men som sagt vi lyckades ta oss dit i alla fall och mötte upp den här kunden då och köpte bilen av honom och körde hem den då från Stockholm och ner hit. Och vi satte ut den på annons då och vi tjänade några kronor på det. Och vi var inte så jättevana vid att tjäna några vidare pengar på roliga saker, utan vi är uppvuxna på en gård bägge två och fått jobba väldigt mycket och slita och var vana vid inte att tjäna så mycket pengar heller så här. Och då råkade vi ju tjäna några kronor då på något vi tyckte var roligt.
Och det tyckte vi var helt fantastiskt, så vi började ju titta lite mer efter fler bilar och köpa in då. Och vi annonserade lite om köpes också. Och vi började få lite svar och så här. Och vi köpte in någon mer bil till och tjänade några kronor på det. Och på den vägen är det väl lite grann där. Och sen har det bara rullat på hela tiden. Så där, vi hade ju ingen tanke bakom det från början. Så här, utan det bara blev så här utan av ett brinnande intresse. Ja, och rullat på det gjort sedan dess. Ja, det har det verkligen gjort. Så det har till och med breddat, så det är inte bara Corvette utan det är alla möjliga fokus på muskelbilar, ponybilar. Ja, efter några år, vi startade ju helt och hållet renodlat med Corvette de kanske 5 första åren. Men därefter märkte vi då att behovet efter lite fyrsitsigt fanns även också så här. Och även Mustang och Camaro började komma med lite roliga modeller också som blev populära och så här. Och på den vägen blev det ju då att vi började på sälja även de bilarna. Har du kvar några bilar sedan ni började? Nej, det har jag inte faktiskt. Allt var ju egentligen fokus på att bygga firman stark och försöka att firman gick så bra som möjligt. Så man sålde ju allt och lite till. Däremot nu på senare år så har jag ju därefter börjat köpa lite av de här jag hade på den tiden, längre tillbaks i tiden, som man har fått ett nostalgivärde av så här, och man minns tillbaks att när man hade den här och man gjorde det och man åkte där och sånt där. Och det är väl sånt jag har börjat värdera väldigt mycket nu på senare år. Ja. När vi startade så var det ju mycket C4, Corvette C4 i fokus då. Och Corvetten är ju indelad i lite olika generationer så här, allt från C1, C2, C3, C4 upp till C8 här nu som är den allra senaste versionen av Corvetten där. Så då var det mycket C4 då när vi startade då runt 97, 98 där så där. Sen kom ju C5, man kom ju 1997 då. Så då gick det ju över mer och mer på C5 också efter det. Så sen har det bara löpt på med alla modellserier genom åren sen. Det var väldigt mycket skeptiskt när C8 kom. Har det svängt över i Corvette-krets att man har accepterat det mer som en... Jo, men Corvette. Det där är väl lite av en vattendelare fortfarande får man väl säga. Trots att C8 har funnits nu från 2020 och nu är sista modellen 26 så finns det har ju accepterats mer och mer. Men det finns fortfarande de som tycker att motorn ska sitta fram. Så det är delade meningar fortfarande. Så det normalt sett när det har kommit en nyare generation så kanske det har varit för första året har varit lite skeptisk en del så här. Men den här är ju fortfarande, det är ju lite en total annorlunda Corvette så här med motorn bak och så här. Så där. Men sen har den ju däremot vunnit kanske lite ytterligare en kundkrets som kanske har kört andra sportbilar innan som Porsche och Ferrari och Lamborghini och sådana här. Så har den hittat en ny kundkrets. Så den har väl breddats samtidigt. Så vi har ju sålt mycket bilar av C8 faktiskt, så här, både nya och begagnade. Så här. Ja, för ni importerar ifrån USA, ni hjälper även köpare som är intresserade av kanske hittat en bil att få hem den till Sverige. Ja, absolut. Och ni gör även service och ni har väldigt många olika delar i verksamheten. Jo, vi har ju import både från USA och Europa så här, så vi har ju många samarbetspartners vi jobbar ihop med, så vi kan ju både ta hem helt nya Corvetter och vi kan ordna begagnade bilar så här, så på beställning så här, som man kan skräddarsy nästan i stort sett så här, och vi gör dem nyckelklara här i Sverige så kunden bara kan komma och hämta upp den. Lönar det sig att importera idag? Dollarkursen och euron? Vi har ju haft lite tuffa år här nu med ganska låg kronkurs så här, så det har ju varit en dyr både dollar och euro för oss så här,
Så importera begagnat har ju inte varit så mycket att tänka på nu några år så här, utan det har ju varit de allra senaste bilarna så här som är nya då i stort sett, som inte finns på den svenska marknaden, så har man fått importera. Så det har varit lite svårt. Du säger USA och Europa. Vilken marknad känner du är bäst att köpa bil ifrån idag om man skulle göra det själv? Det där är väl vilket som. Visst, du kan ju hitta en Europa-variant i Europa som är färdig för svenska marknaden i stort sett. Så den är ju ofta lättare att ta in och registrera. Så det är enklare. Så det. USA kräver lite mer intyg och lite mer ombyggnad och belysning och allt sånt där. Men det gör ni också åt kunder antar jag, om man kommer med en USA-importerad bil och vill ha den i Europaklassad då? Vi löser även det och vi har ju samarbetspartners så vi får det hemma och klart här, ombyggt och klart med alla intyg och allting är färdigt här, så det är bara besiktiga den sen. Och idag är det du och din bror, Ja. Jörgen, och sedan har ni några mekaniker i verkstaden, eller hur ser företaget ut idag? Ja, precis. Jo, vi är ju totalt, nu ska vi se, ja, vi är väl 8 stycken totalt. 8 som jobbar heltid? Ja. Varav hur många mekaniker? Vi har ju 2 mekaniker som går hela tiden. Sen har vi en som flexar lite grann och skruvar en del och hämtar och lämnar lite bilar också så här. Så det blir. Så får man hoppa in lite själv någon gång ibland när det krisar också. Så. Ja. Hur många bilar säljer ni ungefär på ett år? Vi är nog uppe närmare sniffar på runt 400 bilar om året ungefär. Ja. Så. Och då får ni in en del inbyte också? Det blir ju ofta inbyte så här på bilar så här som man har. Ja, kunderna har ju ofta något de byter in så här. Så, för det är ju ofta man har kunder sedan många år tillbaka så de återkommer och byter och skiftar bil när de är lite nöjda på det de har och vill förnya sig lite, både uppåt och neråt. Ibland byter de till lite äldre bilar och vill ha lite veteranbilar istället och ibland vill de ha lite modernare att åka i så här. Så det kan variera ganska mycket. Du nämnde också tidigare när vi pratade att åldersgruppen den är högre och högre. Ja, det har vi ju märkt det att fler och fler som är lite äldre köper bilar av oss här nu. Och det är många som är i 80-årsåldern, både över och lite strax under så här som handlar av oss. Och det har jag märkt på senare år att det har ökat. Så jag levererade precis nyligen en helt splitter ny 2026 Z06 med alla värsta Z07-paket och Aero-paket och så här. Riktig västingbil då till en som var 84 år. Som beställde en helt ny och skräddarsydde den precis som man ville ha den. Och det tyckte jag var riktigt roligt tyckte jag att leverera den bilen till honom. Ja, drömmen lever för många. Ja, och även en äldre dam hade jag som var 80 år. Och hennes dröm hade varit hela sitt liv att äga en Corvette. Och hon kom och köpte en här då och hon köpte faktiskt en manuell Corvette. Vilket kan vara lite otippat i hennes ålder. Men hon sa ju det att egentligen kanske det skulle varit en automat men manuell är ju roligare tyckte hon. Så jag tyckte det var lite roligt uttryck faktiskt. Ja, och här är det en vanlig arbetsplats där du sitter och tar emot samtal och jobbar. Ja, här är ju mitt kontor då. Och det är ju lite speciellt för det består ju av en Corvette-bakdel från en Corvette C6 som vi har här på kontoret. Och det är ju ingenting man går och köper på Ikea utan den har vi fått tillverka själv. Så det består ju av karossdelar då från en Corvette C6. Skrotad Corvette antagligen krockad i fronten eller? Ja, vi hade ganska mycket delar liggande faktiskt till detta projektet. Så vi fick snickra ihop det där och bygga upp lite på en träram också så här så vi fick ihop alltihop. Och det är varianten samma C6?
Ja, det är precis samma modell och min favoritfärg är ju gul så det fick bli en gul bakdel. Och Jörgen tycker om rött då antagligen då? Ja, han gillar rött. Så. Sen ville vi ha lite olika, så det var 2 olika färger också. Så har ni även lite äldre? Ja, vi har ju ända ner från de första generationerna så här, som heter C1 då. Som denna här. Ja, det är ju en bil från 1960 det här. Så vi har ju alla modellserier vi handlar med. Ja. Så nu är det väl inte så ofta vi får in den här biltypen så, men det händer lite då och då att även de kommer in. Utan det blir lite mer moderna bilar så här som folk efterfrågar så här. Som är lite mer lätta att köra också. Många av de nyare modellgenerationerna så behöver man ju inte vara så speciellt skruvkunnig heller, utan det räcker med att åka och serva bilen lite då och då. Ja. De lite äldre behöver man ofta vara lite mer mekaniskt kunnig och kunna skruva ofta lite själv med. Händer det att ni skickar över bilar till USA och säljer där? Det kommer ju även därifrån och leta bilar, men då är det ju ofta lite mer speciella bilar, lite speciella modeller, så det exporteras en hel del. Ja. Det har ju varit väldigt mycket export här nu när kronan har varit låg. Så har det gått väldigt mycket bilar ner mot Europa och framförallt Frankrike har köpt upp väldigt mycket Corvetter här. Så... Ja, det är lite dubbel känsla där med att exportera, för att man skickar ju ut bilar som en gång har kommit till Sverige, men sen samtidigt är det ju business också att det kommer köpare som är kapitalstarka och köper från Sverige som har kanske låg kronkurs. Ja, jo men det är helt sant så här. Jag försöker ju sälja så mycket jag kan här inom Sverige så här. Jag försöker hålla bilarna så mycket jag kan, men sen måste du ju samtidigt snurra runt företaget också så här, så är det inga svenskar som står och hugger för stunden så blir det att det får snurra iväg utomlands ibland. Och det är ju inte bara Corvette, vi pratar mycket Corvette och givetvis det är Corvette Småland, så då ska vi göra det. Men det är också andra bilar som du har, och här är en liten udda bil som jag vet när jag har varit på besök ett antal gånger, så står den kvar, det är ingen som är till salu antar jag då? Nej, den här äger jag själv och det här är ju en Plymouth Prowler heter ju den här, och det är en 00 är det. Och jag hade en sån här för jättemånga år sedan och sen och den sålde jag, och när det hade gått ganska många år så började det gå i bakhuvudet att man började bli sugen på en sån där igen, och man mindes när man körde med den och man tyckte den var häftig att ha. Och jag började fundera lite i kanalerna jag hade, vilka jag hade sålt genom åren och så här, och kontaktade en gammal kund som jag hade sålt den här till då, och till en början så ville han inte sälja den och så här, men jag bearbetade honom lite grann och efter mycket om och men så jag fick öka mitt bud en del och så fick jag köpa den till sist, och den här har jag haft nu under några år. Så den tycker jag om att ta. Den är lite speciell, den skiljer sig från alla andra bilar så här, så den är lite kul. Det blir lite go-kart-känsla och lite hotrod, modern hotrod över den. Ja. Vad är det för motor och utrustning på en sån här? Detta det är ju en V6 i denna. Och som sagt, många ville väl ha haft en V8 i den egentligen från början, men som sagt det var det som fanns så här, och så den väger kanske inte så mycket. Nej, den är ganska lätt, så den blir ganska hyfsat pigg i alla fall, så den är helt okej. Ja. Så i en av de andra hallarna så hittar vi ännu mer Corvetter. Hur många Corvetter har ni just för stunden i lager? Vi har nog ett lager på ungefär runt 100 Corvetter brukar det röra sig om. 100 runt, både plus och minus lite grann där. Som vi har. Ja, och det är alltid från de äldre till de nyare då? Alltså, det blir ju, om man säger de lite som räknas som börjar bli moderna, så är det ju C4 där. Det är väl den första Corvetten som räknas som lite modern bil då, när den började med insprutning och blev mer väghållning och
lättare att köra. Och de är ju en sån här bil som man mest kan bara byta olja på och åka i. Ända upp till då den sista modellgenerationen C8 här, som är en fantastisk bil som motorn sitter bak och har ju fått väldigt bra recensioner på allt den har gjort så här, och man får ju fantastiskt mycket bil för pengarna. Det är ju enormt mycket sportbil för de pengarna, och den är inte överdrivet dyr och äga och ha och serva och så här. Det är inte värre än att åka in och serva sin egna Volvo. Utan det är väldigt, väldigt behagligt. Och C4 var ju inte så accepterad, precis som alla modeller, även Camaro och Mustang, så har ju haft vissa mellanår. Ja, det stämmer. Men nu har C4 kommit tillbaka, och de här mellanmodellerna som även Camaro då, generation 4 och liknande, de ökar intresset för. C4 börjar ju komma väldigt starkt nu. Det är många av de som börjar bli lite äldre nu som har vuxit upp med C4-modellen. Och de minns tillbaks att de kanske hade en Corvette C4, eller var det deras drömbil på den tiden. Och för tillfället så ligger de ju hyfsat humant i pris, och du får väldigt mycket sportbil för pengarna. Och är det bilar som är i väldigt fint skick och väldigt välbehållna och orörda och så här, så börjar de stiga ganska mycket faktiskt, tycker jag. Jag har en känsla av intresset för dem, och får jag in en Corvette C4 som är fin här så försvinner den ganska snabbt, tycker jag. Så det börjar öka väldigt mycket. Och vad är vi för någonstans nu, Conny? Det här är ju vår senaste hall vi har fått utöka med. På grund av att det har blivit mer och mer bilar för varje dag som går, så har det bara fyllt på. Men som sagt, det börjar bli fullt här också. Ja, och den har plats för hur många bilar ungefär? Vi får nog in 30 kanske? Ja, mellan 30 och 40 bilar beroende på hur mycket vi packar in. Ja. Så detta är senaste tillskottet så här. Och hur många hallar har ni? Vi har ju totalt 4 hallar har vi. 4 hallar, ja. Ja, som är bilhallar då. Sen har vi ju 2 verkstadslokaler har vi också där, som vi använder oss av där. För service och reparation och underhåll. Och även ombyggnader om det behövs. Ja. Och här har ni lite andra bilar än Corvetter också. Ni har ju breddat er så att... Ja, här står ju en... Det finns alltid från Mopa till Camaro. Här står det ju en Dodge Challenger här. Ja. Så en widebody från 2019. Och även en Camaro står här. Så det blir lite blandade. Hur har det blivit med era kunskaper? Ni har tvingats, är väl fel ord, men ni har fått utveckla dem, bredda det till andra märken och modeller också. Och antalet år mellan modellerna har ju ökat också. Jo, så har det ju blivit sådär, allt efter kundernas önskemål, och sen tycker man ju även själv om de här. Jag har ju blivit lite allätare genom åren också, så här, som gillar även de senare bilarna så här, från både Dodge och Camaro och Mustang. Är Corvetten fortfarande favoriten? Ja, men det får jag nog säga att det är. Ja. Den är ligger ett steg närmare hjärtat i alla fall. Du var inne på C4-generationen tidigare. Ja. Är det en av de bilar du växte upp med då? Ja, precis. Är det fortfarande favoriten, eller har du någon annan modell som har tagit över? Ja, jag gillar väl alla generationer, får man nog säga så här. Varje modellgeneration har sin tjusning, tycker jag nog. När man sätter sig i, och varje modell har sin speciella charm och specialiteter och så här. Men visst, C4 ligger lite varmt om hjärtat, det gör den, eftersom det var min första Corvette som jag hade själv så här, så finns den i mitt hjärta. Men som sagt, sen är jag väldigt förtjust i C2ans modell också.
Den tycker jag väldigt mycket om också så här. Den tycker jag har fantastiska former. Många har ju Split Window 63 som en favorit. Det är ju en riktig drömbil. Ja. Är detta då en 64 eller? Detta är en 1966 års 66, ja. kupé. Den har ju en 327 motor på 300 hästar. Ja. Och utrustad med sidepipes och knock-off-fälgar från fabrik. Även styrserv och elhissar. Så den är väl utrustad. Var den original grå? Eller Ja, den här är väldigt orörd, denna bilen. De har lackerat om den en gång 2004. Annars är den helt original, invändigt, inredning och allting sånt. Och motor och växellåda och allting är original för övrigt. Så den går fantastiskt bra. Vad vill du berätta om den här? Nu är vi i tredje hallen. Ja, det stämmer det. Och det här har varit en gammal mekanisk verkstad här inne från början. Så här stod de och svetsade och svarvade för fullt. Så där, och sen tog vi över det och gjorde i ordning det till bilhall istället. Så här har vi lite blandad kompott av bilar. Allt från Mustang till Corvette och Pontiac. Och även en Jaguar har smugits in här. Så där, och en Cadillac. Så här. Så det är lite mer blandning på bilar här. Så. Är det någon anledning nu? Jag förstår, ni har ju, där ni startade upp, det är ju Corvette-centret så att säga. Där är ju vår huvudbyggnad så. Så sen blir det ju lite att man flyttar om lite bilar på lite olika ställen så här. Så sen har det väl blivit att man har haft lite mer Mustang och Camaro i denna hallen här. Så den är ju ganska frisk blandning. Även en gammal BMW 850 står lite längre bort där. Så där. Och en Jeep står även där också så här. Så det finns lite gott och blandat. Här har du en liten udda Corvette då. Ja, det här är ju helt en 2026 Corvette ZR1 heter den. Och den ligger på 1064 hästar. Och motorn är ju på 5,5 liter med dubbelturbo. Och den har ju blivit en riktigt snabb bil. Och den är ju levererad med det stora Aero-paketet, med det stora kjolpaketet här nu och sådär. Så den var vi först med i Sverige och hemma här i Sverige. Så den ska levereras ut till kund här nu. Det är en kund som har köpt den här redan från början. Så att ja, den hade vi beställning på där. Så denna har ju, nu är ju bakvingen bortmonterad på den. För regbesiktningens skull där. Annars så är det en jättestor vinge på den bak där. Men går det att montera den i efterhand sedan eller man får plocka bort den varje besiktning? Sen får man montera den i efterhand sen. Och sen är det väl lite vad man besiktigar den sen sådär. Om det är okej. Men som sagt, den är levererad så från fabrik och så egentligen borde det inte vara några bekymmer. Så den ligger ju på 1250 hästar. Så den har ju blivit att den har blivit riktigt snabb. Och man kan ju se här uppe på motorn så är den ju signerad av den som har byggt motorn också där. Nu har vi kommit till ett nytt ställe. Ja, det här är vår verkstad här där vi utför service och reparationer där. Så här reparerar vi både våra egna bilar och tar emot kunders bilar. Det är både de vi säljer till och även externa kunder med. Och vi utför väl allt ifrån att byta motorer och växellådor, allting här. Så här har vi en bil som får renovera motorn på där. Så då har vi skickat iväg den på renovering och sen stoppar vi den igen där. Vad har ni för timpriser om vi lämnar in en bil här? Vi ligger på 1200 plus moms där. Så. Ja, och då är ni experter på det ni gör dessutom? Ja, det jobbar vi med varje dag.
Vi börjar närma oss slutet på den här rundturen hos Bette Småland. Och vi tackar Conny speciellt som har visat runt och tagit sig tid och berättat. Om jag kommer så här, jag vet inte vad jag ska köpa för bil, vad skulle du ge för rekommendation eller ja, först och främst så är det väl lite grann hur mycket pengar man tänkt att spendera. Det är väl nummer 1. Sen utgår man lite grann från det. Nästa steg är väl lite ändamålet för bilen, vad man ska ha. Har man tänkt att köra väldigt mycket? Tycker man om att åka öppet, nedkabbat eller så får man ta lite hänsyn till det också. Väljer man att gilla de äldre, typ klassikerna, så får man kanske vara beredd på att man får skruva lite grann och vara lite mekaniskt kunnig och så här. Och man kanske inte tar de här längsta turerna med de gamla bilarna, det går givetvis, men de blir ju inte riktigt som moderna bilar. Väljer man en modernare bil så kan man åka betydligt mer. Man kan ta de här långa turerna på kanske 30-40 mil, enkel resa. Det är inga bekymmer. Behöver inte skruva så mycket. Det är mest bara att lämna in för en service som en vanlig modern bil. Sen är det ju det här med skicket som vi pratade om innan. Så det är att lägga hellre till en liten extra slant om man har möjlighet. Och få en som är i fint skick istället för att få den här allra billigaste som är lite sämre. För det brukar kosta mer i slutändan än vad det kostar när man köper. Så man har alltid igen det i längden och även när man ska sälja bilen själv sen ett senare tillfälle. Så det är nog mina rekommendationer där. Ja. Om du själv skulle få 400 000 eller 300 000 någonstans däremellan och välja en bil, vad skulle du själv valt här i samlingen? Tar man 400 000 och väljer då får man ju ganska mycket att välja på. Dels kan man ju få en väldigt fin C3 som är väldigt väl i ordning och på alla sätt och vis. Vill du gå på lite modernare bil så är det kanske C6 vi landar runt där. En fin C6 cab eller en fin C6 Targa Coupé där. Så får man också där med bra mil i de pengarna sådär. Så går man upp lite grann upp till 600, mellan 600 och 700 till exempel, då börjar man ju nå C7-modellen som är en väldigt trevlig bil också. Så då börjar man få de första varianterna av den bilen där. Och sen fortsätter det uppåt sen så det är lite var man vill dra gränsen sen. Men som sagt, 400 000 får man en väldigt fin bil för. Tack så mycket Conny för rundvisningen. Tack själv, jättetrevligt att träffas.